till att psykolog skulle passa mig perfekt. Eftersom jag är så stark psykisk personlighet. Med många psykiska funktioner så kan jag hjälpa folk som inte har fått alla psykiska funktioner att hitta då den rätta vägen med hjälp av min psykologi. Jag tänkte att jag kan annonsera i tidningen eller något sånt. Sånt som folk läser, jag läser inte det. Anser att det händer något viktigt så kommer jag få veta det ändå. Men folk läser den. Och det är ju då folk som har problem. Så då kan jag hjälpa dem att sluta läsa tidningen. Varför sökte du upp mig? Alltså det gjorde jag inte. Jag skulle bara försöka komma till... Jag var på väg till maten på diskrering. Sen så hamnade jag i något jävla väntrum. Jag vet inte vad det här är för något. Ja, hur ska vi lösa det då? Nej, det skulle vara bra om du kunde visa mig... Visa vägen eller något. Jag vet inte riktigt vad det är. Uppenbarligen tog fel väg. Jag kan visa dig den rätta vägen. Alltså, vet du vad det här är för något? Är det någon dålig kameragrej eller vad är det? Nu hör du Mozart. Ja, jag hör Mozart. Det är väldigt. Känner du hur du blir lugn? Ta in musiken. Ja, det ska vara. Det ska vara. Kände du att du hade ett behov av att gå till en psykolog, Ranoki? Jo, allting började ju när jag var 5 år. Då jag satte mig i knäet hos tomten. Ja, fast nu skulle jag gärna samla på allting. Du har ju något problem nu. Vi hoppar över barndomen. Ja, som sagt, när jag var 5 år så... Ja, vi hoppar över själva barndomen. Jag hatar julen. Mm. Och varför ser du det som ett problem? Jo, som sagt, när jag var 5 år... Nej, så, ingenting om... Jag vill inte höra någonting om när det var du var 5 år. Allt började ju när jag var 5 år. Men du... Det var en dålig idé. Jag ska hem och lyssna på Toolife. Ja, gå hem. Hej då. Det där gick inte så bra. Nej.